Är det han basisten i Ulf Lundell? Ja, bland annat. Premiären av höstsäsongen och Vigga möter idag Djursholm hemma och vi har med oss Nisse Pasty. Hur har sommaren varit ur ett fotbollsperspektiv? Den har varit bra. Vi har hållit igång en gång i veckan. Det har varit folk nere. Folk bortresa, så det har kanske inte varit jättemånga, men det har varit bra. Jag tycker vi har hållit igång och det har mest varit kul. Ja. Och förra året så vann vi här hemma med 4-0 mot Djursholm och du gjorde två mål. Ja, och du började idag från start med Sacco, så vad tror du om matchen? Efter uppehållet så är det ju svårt att säga. De har ju säkert inte heller tränat så mycket, eller så har de det. Och så är det svårt att veta hur många som är borta från båda lagen eller från deras lag. Och det kan ju påverka mycket. De vann senast, de är säkert på hugget. Det ska bli intressant att se, det är svårt att säga tycker jag. Lycka till och hoppas att det blir 3 poäng. Det var en viktig match för båda lagen. Djursholm vann sin senaste match mot Storskogen och Viggan behövde 3 poäng för att hänga på i racet om andra platsen. Och det är Viggan som visar att man är ett topplag och här är Göran Dahlberg nära med ett skott. Och det är också Viggan som tar ledningen i den 8:e minuten. Henrik Sacco spelar fram till Martin Bragi Brogren som med högerfoten gör 1-0 till hemmalaget. David Kjellman gjorde comeback efter en långtidsskada och här skjuter han utanför. Här sköt Djursholm precis utanför, men det är Viggan som tar tillvara på chanserna och Sacco spelar fram Nisse Pasty som gör 2-0 till Viggan. Viggan frispark i ett bättre läge och återigen är det Martin Brogren som lägger den. Viggan dominerar fullständigt och Daniel Breeze visar känslor. Här hittar Kjellman in till Sacco som träffar stolpen. Men i den 31:a minuten går det bättre. Nisse spelar till Göran Dahlberg. Och på något sätt går bollen fram till Henrik Sacco som skjuter in 3-0 till Viggan. Djursholm vill ha målet till offside men får inget gehör för det. Djursholm hänger helt klart inte med i matchen och det ser man tydligt här. Halvlekens sista skott går dock till Djursholm men frisparken blockeras till en resultatlös hörna. Den andra halvleken kommer att tillhöra en enda man, Henrik Sacco. Och han kommer förmodligen specialstudera den här videon tills på tisdag då Viggan möter IFK Täby. Alldeles nyss sköt han utanför och här kommer han fri.
Men laget Viggan fortsätter att prestera och på hörna i den 50:e minuten skottar Breeze fram till Nisse Pastil som skarvar in 4-0 till Viggan. Göran Dahlberg spelar fram till Henrik Sacco, men det vills inte. Viggan är riktigt skärpta idag och Gustav Grauers visar med ett vägvinnande spel. Här är Göran Dahlberg nära, men bollen är redan över kortlinjen. Wishon får några fler procent att säga till om i den andra halvleken. Brage väljer att inte lyssna och istället gör han 5-0 till Viggan i den 64:e minuten. Nu står både Nisse och Brage på 2 mål vardera och frågan är vem som kommer först till 3. Kommer lägga det på ytan bara! Martin Brogren provar först. Henrik Sacco fortsätter att ha fotbollsgudarna emot sig. Breeze skarvar fram till Jimmy Everöv som har tagit en offensiv position, men skottet går precis utanför. Efter lite kalabalik i Viggan försvaret missar Djursson upp ett mål. Så i den 85:e minuten kommer matchens hattrick och det är Salma Torana som spelar fram Nisse Pasty som fri med målvakten inte gör något misstag. Viggan byter hörntaktik och istället för att lägga bollen på den långa lägger man på den korta Gonzalo Maturana som gör 7-0 till Viggan i den 87:e minuten. Kajan får göra en kvalificerad räddning i matchen och då är dessutom Breeze på bollen. Men på övertid spräcks Kajans nolla och det blir 7-1 på nick genom nummer 11 i Djursholm. Vinner med 7-1 och vilken kanonstart på höstsäsongen. No way. Way of the day. Nisse, ja. Hattrick och ja. Way of the day såklart. Är det så? Ja, så är det. Vilket av dem? Alla tre, det blir en klumpsumma. Så jävla enkelt. Ja. Så jävla enkelt. Mycket bra, grattis. Hurra! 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 Hur
efter seger.